ska vi gå och kolla på Henkes nya bil. Undrar vad han har köpt. Ja. Vi får se vad han har. Nej, han har köpt en 99! Fan vad hårt! Han har köpt en 99! Kolla, det här är en bra sidan. Ja, men han ser ju fräsch ut. Ja, de har lagat säte. Har de packarna med plastpåsar? Ja. Klassiker. Ja, det är det där. Ja, men det... Damn! Det här är ju fan bra som helst. Ja, det är inte så farligt. Nej. Det är bara lite grann. Det här är ju... Ja, men det här är ju ingenting. Den är besiktad till höst. Skattebefriad. Ja. Påställd. Gissa. 5. Vad tror du? 3,5. Världens enda serietillverkare på åkerisbil. Ja, precis. Det är sant. Vad har en riktig racebil? Flipfront. Ja. Sen vet jag inte, är det någon som vet vad extra knappen på panelen är? Nej, ingenting. Den bara sitter där. Jag tror det var något så här roligt skämt från Trollhättan. Det lyser ju grönt. Wow, det var AUX och USB. Redan 83. Wow! Det här är grejen nu. Då är gullig. Fan vad gullig. Behöver man lite skulle han sätta i en sån här sportratt som vi har som går ut lite. Alltså han sitter fan mest normalt i den här mot vad jag har sett den om i. Ja. Jaha, just det. Det är världens enklaste bil att sno, han får inte så växa. Nej, förlåt. Med grön knappen också. Ja, den ökar ju bilens kraft med 5 hästar. Och så grön block. Det är grön sås också. Är det röda spridare på han? Nej, det är röda. Okej, okay. Ja, då är det rött lock i alla fall. Ja, och röd bil. Jag gillar mycket utrymme det här inne. Det går fort att byta. Ja, fan. QP-fläkten och torka motorn är lätt. Ja. Gå på ett naps där. Och så fick jag med nya tändstift. Vi är varm stopp då. Ja, du får säga vad du eller tyckte. Eller vi är varm snop. Vi hörde det här först. Vi är varm stopp. Ja, men du, kolla en lila V70. Jag tror jag ska börja stå så ställa. Jag har ju bjuvarmstopp. Jag tror jag ska göra en lokal bjuvarmstopp. Och se hur många som gick honom. Åh, jävligt då. Det är som hackspetten man hade när man var liten. Wey! Nästa! 50 spänn. 50 spänn! Kom fram alla barn! 50 kronor! Jag har lagt det för fan!